Här kommer en julhälsning ifrån Ecuador och den varma staden Guayaquil, även om det fläktar lite idag. Jag önskar er alla en god jul och även ett gott nytt år. Feliz Navidad, som vi säger på spanska här. Och så ber jag om förbön för landet Ecuador som land, för dess regering, alla ledare, för förbundskyrkan som här kallas Pactokyrkan, för mig som jobbar här som missionär, Gunilla Eliasson, för min familj, Peppe som är min make, och Priscilla som har blivit min bonusdotter. Jag önskar er verkligen en god jul, hoppas att ni får det bra där hemma i Sverige. Och så får vi återigen påminnas om varför vi firar jul, att vi fick denne Guds son Jesus Kristus som kom till världen och som vi alla får ta del av en gång. Så god jul!